Varmt välkomna allihopa till veckans recap där vi ska smaska in oss i de värsta grejerna, i de bästa händelserna och reagera på örådet. Och ni känner redan igen alla här, gör ni inte det, det är tragiskt. Vi har Mrs. Else-Marie. Vem har vi här? Wilmer, jag är här. Kev. Planen är då att vi kommer inte att köra igång faktiskt sista avsnittet och reagera på det. Så hörni, jag känner att det vi har inget att vänta på. Vi kör avsnittet nu. Nu sammanfattar vi. Vita finnar och bara lever här i Robinson. Men man lever ju med skräck hela tiden. Men alltså, det måste jag bara så här börja med. Det ser man ju dock inte i något av veckans avsnitt att typ... jag ens har umgåtts någonting med Danny. För första dagarna var ju jag mycket med Danny. Ja, men så var det ju verkligen. För Danny, och du och Danny hade ju också så här bra kontakt. Ja. Exakt. Verkligen. Innan vi började. Ja, det just det. Jag hade ju bra kontakt med Therese. Det var ju många timmar var det? Nej, men det var ju så här, vi sov in på natten och pratade om det. För jag stod och Therese var ju. Och jag var ju mer nära. Alltså, jag visste inte vem Sverige ens var. Det var ju dag tre. Jag var ju galen. Man fick ju leva med den här tävlingen ganska mycket efteråt, ja. Mm. Att det var ju olika personer fick det ju att vi skulle ha gjort på olika sätt. Mm. Lite så. Ja, men så var det verkligen. Ja, men sen fanns det en vissa på avbytarbänken som tyckte att det var fel. Mm. Får ni in den där igen? Det är fel. Det är lärt oss. Kanske inte var smartast alltså, att välja utspannen på första positionen i det. Men alltså, den här pusselgrejen, man måste ju ändå säga såhär, ett, Therese, ni satt vid typ, var det, typ ja, 5 meter? Och lägre bordet. Alltså, ja, och det här att hon visste. Ah. Exakt hur vi skulle pussla. Ah, men det, men jag kunde se så det, men tydligen så kunde hon se att det var fel. Men alltså, så, alltså det var helt provocerande att hon visste hur det var. Ja, men alltså jag förstår det. Alltså vi alla, jag sa ju det också som inte tagit med. Varför kan man inte bara ge dem en klapp på axeln? Bra jobbat liksom, istället för att ni borde ha gjort så här. Jag såg det från avbytarbänken hur vi skulle ha löst det. Alltså vi såg ju inte ens. Jag stod ju för fan bakom er. Ja. Hur ska hon möjligtvis ha sett? Och också den här som vi typ kom överens om. Men den här är ju rätt. Ja, men den det, var ju... ja, det sa ju Mange som stod bakom. Mm. Alltså, Mange så... sned ju då på Therese. Kommer du ihåg det? Det tog, har de inte heller tagit med. Nej. Han var bara, alltså, du vet ingenting. Du satt ju där. Oh. Bänken där var rätt. Alltså, du diskuterade ju, kommer du ihåg det? Exakt. Du diskuterade ju om den var rätt eller fel. Ja. Det finns några superseriösa Robinson-entusiaster här. Som på riktigt har preppat för Robinson. Och det här är Therese... Magnus, Mange. Frans, det är ju som en falang. Sen har vi en annan falang som är med sig. Oj, här åkte jag in på ett bananskal. Robinson, vad är det? Jag glänste. Se mig aldrig på tag på kameran. Man måste säga att det är så jävla kul. För att filma de här seriösa som bara jobbar. Sen är det den här falangen som jag gillar. Då är det någon som sänker i halva fyran och sen är det du som ligger på glansen. Alltså har man valt vinnan. Jag vet exakt vad jag tänkte. Jag tänkte bara, alltså varför de som överambitiösa? Ja, det var ju arbetsnarkoman på en annan kaliber som var sinnessjukt. Alltså, det var ju så att det var inte så att det var brist på saker hela tiden, men de fick ju låta som att hela dagarna skulle bara arbetas. Och men plus att det är så här, det är en hittepåverkstad. Mm. De sätter tonen kring hur det ska vara. Mm. Men vem har sagt att det ska vara så? Det är ju lika bra att ligga och sova, ha det kul, garva. Det är ju lika bra. Det är ju det, är det som är grejen. Ja. Det finns en jag pratat med från dag ett, det är Sam. Men du blev ju ganska snabbt utstötta från gruppen. Alltså, hälften i vårt gäng har liksom, de har inte ens gått på vad Robinson är. De är liksom här för att få en glock i sopa och få följa. Men vad är det hon syftar på? Vad fan skackar hon om? Alltså, det här är så roligt att se. Dels att de har blivit utstötta, det stämmer ju inte. De har ju stött bort sig själva. Ja. Och sen att vi då, eller ja, vi då som är, inte är Robinson-entusiaster, att vi skulle vara med och klick och vara med i docusoper. Ja, och till skillnad från henne. Som har sökt 25 gånger, vill delta i allt som syns offentligt. Alltså,
Har ju redan gått ut i dagspress flera gånger med olika artiklar. Alltså. Jag kommer inte ihåg, hon sa ju trots att hon var halv offentlig på Facebook. Ja. Så man inte glömma att det här är kändis. Mm. Ja, så hon är, ja, det är lite lustigt sagt. Ja. Just nu i vår pack ser det ut som att det är jag, Therese, Johan, Pernilla och Magnus. Ja, det är intressant. En grej inför det hela sista avsnittet, när jag tänkte att vi var lite clueless, mm. det är att vi var alla enade om att det började bli lite paktigt. Mm. Men vi sa ju så här, men de nya jokarna kommer ju inte våga pakta. De är så här fria fåglar, de rör man typ inte. Mm. Men shit vad vi blev grundlurade på ja. Det då. Ja, helt. För då hade de direkt... Ja, Frans och Therese hade nappat. Men det var ju för att de började ju, alltså, Frans och Therese började ju alltså pakta och spela. Alltså, det var det. Ja, men de måste ju börja direkt ja. Alltså, att pakta med dem. Och man tänkte själv så här, bara, men lämna lite space. Ja, Therese, där är du ute. Det kom tre vågor på rad som jag tajmade dåligt manningen. Annars så var jag hur lugn som helst. Hade kunnat hänga kvar där ett tag till. Nej men alltså, förlåt. Men hur kan man inte skylla på vågorna som hon tajmade dåligt? Alltså, ja, alltså, hur finns det ens ursäkter för varje grej? Ja. Spelar ingen roll vad det är. Om det är kokosnöt som är fel eller vad det än är, så finns det en ursäkt. Min pappa tycker jag har mycket ursäkter, men om man kollar det här. Nej, men det finns alltid någon annans fel. Men det måste ju ändå vara skönt att leva så. Ja. Jag tror att vi börjar med det. Jag låg och tänkte på mina barn och på sambor. Och jag kommer ju inte ge mig tills alla har gett upp. Alltså Frans, när han ligger här gör som ett eget sugrör. Det är ju, han har ju sett det i någon annan Robinson. Han ja. Pratar ju om det. Typ så australienska. Ja, så det är ju det här med de här Robinson-experterna. För vi andra hade ju inte en aning om att vi skulle ha sugrör. Lägg under vattnet. Nej, nu ska jag dö. Frans, han ligger och chillar istället. Allt som existerar i de här avsnitten. Ni kan nu bege tillbaka till eran strand. Vi ses ikväll. Tack. Alltså när Frans tog... Alltså betänk också att den här tävlingen gjorde att båda ni fick öroninflammation. Alltså det är så sjukt. För det forsade ju vatten i öronen hela tiden. Nej, alltså jag har inte haft öroninflammation. Jag har en gång i mitt liv. Då var jag typ 7 år gammal. Och så fick jag ju dubbla öroninflammationer. En i trumhinna och en i hörselgång. Och det var det enda jag då hoppades på innan, det var min enda förhoppning innan Robinson, det var att bli inte sjuk. Alltså, så lyckas man få det där. Ja, båda ni fick det. Det är tur att det bara var det, Karo. Så är det. Ja. Både jag och Johan hjälper ju till mycket i lägret, så då har det väl fallit sig naturligt att vi har hamnat med den delen av gruppen som också beter sig så. Och sen finns det en annan del av gruppen som hjälper till lite mindre i lägret. Ursäkta! Så jag hade ju personligen sagt att jag ska inte pakta, men jag märkte ganska snabbt att i den här gruppen så kommer jag måste haka på för att överleva. Fast vadå, du sitter Pernilla med en immunitet, så vad är det du måste haka på? Kanske stämma av stämningen första veckan och sen kanske man behöver ta ett beslut veckan efter. Jag tror inte att det är så att de började pakta och det, men det var ju för att Frans då, alltså han kom ju bara högg alla. Ja, han måste ju ha hjärntvättat dem. Ja, för i det här fallet tror jag det var Pernilla, jag tror inte det var smart av henne att börja pakta. Nej. För också såhär, när hon säger, hon tror att hon hjälper till mycket, men hon hjälpte inte till. Hon var ju den som låg och solade mest. Ja, till exempel. Hon måste ju varit strax bredvid mig där på liksom inte göra någonting. Visst. Men hon tog rygg på att hon var där med Johan och tänkte att hon hjälpte till därför. Så, det är min tolkning. Sant. Men om man ska vara helt ärlig, om man ska lägga korten på bordet, då tror vi oss nästan jätteosäker att Therese har Ja, men det här måste man också säga att apropå det när man har detaljstyrat Robinson. Det här med ett, att Therese hittar en plåtburk som är rund. Men hon, det måste ju vara planterat. Ja, men det är ju helt sjukt. Och sen också att hon var då, att hon såhär, där kan vi snacka om någon som spelar spel. Som är på lov för det här. Man såhär frågar rakt upp och ner och hittat immuniteten och hon körde. Och visst, det har ju hon tjänat på, men jag trodde inte. Jag trodde verkligen inte att hon höll på att luras på det sättet. Nej. Då var jag för godtrogen. Och så var ju, Daniela var ju så säker på att hon såg Therese plocka upp den. Ja. Och vi var ju bara så här, men då gör det så. Alltså vi sökte inte, eller jag sökte inte ens den här.
gav upp sin immunitet. Nej, jag kände, det där var ju, fail. Men den jag helst ser åker ikväll är ju såklart först de två nya, för jag inte lärt känna dem, men de har immuniteter. Sen skulle jag väl egentligen tycka att Therese skulle kunna åka. Hon lägger det så snällt. Jag tycker väl att Therese skulle kunna åka. Åka alltså! Ja, jag tror jag tar snack med Ken. Och så får vi se om jag kan få ha någon i andra tankar. Kommer du ihåg det här? Kommer jag ihåg det här? Det var då han gick ju runt och började snacka med massa människor. Vi ser ju honom jobba runt. Ja, för främst var så han gick ju bara, kan jag prata med dig? Ja. Och så vinkade han till sig så sänkte han och bara, så ska han gå ut i skogen. Han bara, kan jag nej, men det kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg att jag bara stod och stirrade på honom, för han bara pratade en massa. Jag bara, Vem av de andra i laget blir den första att röstas ut? Tänk så fint det. Ja. Alltså, jag måste bara fråga, var ni nervösa inför det här? Jag hade inte en nervös. Jag hade inte fattat att du har inte kollat rummet. Jag kände så att det var lite, vad ska man säga, lite högtidligt eller någonting. Det kändes så sjukt. Jag tycker att det sjukaste skulle vara att gå och bära de där facklarna. Sen var ju de syntunga. Jag tyckte det var alltså, jag var gud. Ja, men jag tyckte det var parodi när man kom hit och så var, hade de byggt upp kojor. Jag tänkte, vad fan är det här för lekplats? Nej, och grejen att jag och Ken, vi pratade om det. Det är lite touchy kulturell appropriering hur de har byggt upp den där liksom, med olika masker och staty. Alltså det känns inte helt modernt. De skulle verkligen kunna shapea upp estetiken. Eller bara alltså, så här, men det är ju anpassa det sig. Jag tyckte de kunde anpassa sig efter vilket land de är. Ja, absolut. Så nu var ju Filippinerna, varför kan inte vi ha så här filippinsk tema, alltså här, ja, det ska ju vara, vi är i Filippinerna, då ska vi vara filippinsk ör, alltså såhär, styling. Men, En vecka har gått. Är det som ni hade förväntat er? Jag vet fan, alltså jag trodde jag skulle ha papajor, mangos, kiwi, det vill säga fin typ buffé av frukt. Nej, men jag känner mig som ett sugrör. Jag är ju undernärd snart. Alltså, seriöst? Klotrull i hans! Du ser nästan lite såhär vattenfylld ut. Och bara, jag känner mig som ett sugrör. Alltså, man hade satt det med välmående. Robinson, jag har aldrig haft någon så fylld som säger att han känns som ett sugrör. Munnen. Oh, shit. Therese, vad säger du? Är det som du hade förväntat dig? Jo, men det är det nog faktiskt. Jag tror jag var förberedd på vad. Och vem skulle du säga bidrar minst? Ja, jag kan inte svara på den frågan. Vad säger du, Frans? Ken, vi har Carolina, Daniela. De skulle kunna steppa upp lite grann och bidra lite till. Okay. Vad tyckte du då helt plötsligt när Frans bara nämnde dig direkt först som den som bidrar allra minst? Men nu fattar jag hur de hänger upp, för de ville verkligen stötta eller få folk att rösta på mig. Ja. Så det, men varför dig framför mig? De ville bara bocka av folk. Ja, det kanske var de singla slant, men jag var den personen de men och det som är helt sjukt är ju det här till exempel att Mange tycker att du presterar dåligt i tävling. Alltså du är ju som en kanonkula. Ja. Alltså det är sjukt. Ja, det är så jävla konstigt. Det är ju när han sa det där. Alltså. Men det tror jag också att de valde mig också bara för att jag nästan vann över Frans. Alltså som jag tror att de väljer folk, nu var jag fräsch. Alltså efter tävlingen, så de väl tänkte Det måste ju ha varit hot på dig, för inte fan lyfter jag mer saker på lägret än du typ. Men i det här då, tycker ni Frans har rätt? Vilka som bidrar minst till lägret? Som Danny sa, när hon frågade vilka är det som bidrar mest, ja det är Frans, Therese och Mange, och det är för att de är ambitiösa. Det var bara liksom för detalj, det var inte för att de behövde. Nej. Det var bara för att göra det. Se bra ut. Ja, för det blev ju... Vad menar du? Vad ska vi göra? Vill du bygga en etagevåning? Varsågod! Ja, de vill ju dubbeldäckare. Så det är ingen energi för det heller. Nej, exakt!
Jag håller med. Sen var det en gång när det låg kokosnötter som du tyckte luktade illa. Då sa du, kan någon vara snäll och flytta undan de här kokosnötterna i lägret? Istället för att faktiskt plocka undan dem själv om du tyckte att de störde dig. Men alltså att man vågar göra en diskussion över 5 kokosnötter. Att det är dealbreaken att rösta ut en person. Alltså, men det sjuka i det här som jag blir... tycker jag blir jätteirriterad på här, det är att Therese inte har sagt någonting i gruppen. Och så sitter vi här i öråd och det är så här tända lampor och Petra står där. Då ska hon helt plötsligt så här lätta sitt hjärta och köra det här. Det, jag blir så sjukt besviken på det. Ja. Ja, men det gjorde jag ju sen. Nej. Sista ordet. Nej. Då har jag röstat på... Magnus. Det är egentligen ingen personlig. Det är coolare så att säga bara, alltså, hoppas bara att Magnus åker ut, annars kommer jag ju bara död. Hallå, jag tror att Magnus blir jättefånad att en mansröst säger hans namn. Ja! Alltså det är det. Och han sa innan, jag sitter ju säkert. Ja, det sa han ju säkert. Alltså det vill han flyga på mig tror jag. Det ja, men det ser man ju. Han, alltså, han visste inte vad han ska titta. Nej. Magnus, hur känns det för dig? 5 röster. Jag vet inte hur laget tänkte som han röstade på mig, riktigt. Men de kanske vill sitta här varje öråd. Det här reflekterade jag inte. Alltså jag tänkte inte det här. Men det här är det sjukaste jag hört. Hur kaxigt är inte det här? Uppenbarligen var det inte muskler som skickade oss till det här örådet. Alltså det är 100 andra faktorer som spelar in. Han hade ju inte klarat, alltså, om han hade fått köra efter den där Nej. Alltså hon ska simma under och passa den där porten. Ja, exakt. Det var fan riktigt djupt. Ja. Och det var ju knepigt. Nej men han tänker ju bara såhär, muskler. Ja. Det är det alltså, det dummaste man kan tänka, har jag ju lärt mig nu liksom. Ja. I sådana här, alltså jag vet inte vad det ska sägas. Men det är drygt. Har ni ett beslut? Då ändrar jag mig i så fall. Tyvärr, Daniela, kommer jag ändra mig. Alltså, för jag tänker inte sitta i ett lotteri. Alltså, det där var sjukt. Ja. Alltså, det där kom verkligen ändå som en bomb. Jag tror jag var verkligen 100. Vi kommer dra en lott. Alltså. Det är verkligen en bra face där. Alltså. Men det är smart. Det är men alltså, grejen är, för att förstå. Ja, precis. Det här var ju väldigt kladdigt och konstigt. Och så, om man vill inte. Och så vägrar de andra ändra sig. Sen sa ju Frans i efterhand, han bara, jag hade också ändrat mig. Det är bara bullshit. Ja. Men jag kände bara så här, men de har tagit sig hit och tragglat och hållit på. Och ska man åka ut på en lott? Det är ju smart. Men jag tänkte ju bara, vad är oddsen? Vi är en på 8. Ja, och det hade ju inte varit... Men det, men det kan ju bli en. Alltså det är ju en på 8. Ja. Det är ju jättedumt. Men de där är ju nu då också. Så det hade ju bara... Just det. Ja, så det var ju bara en på 5. Ja. Nej, på 4 är det väl bara då? Det är bara vi som har Nej, men det är ju sant. För det var ju så jag tänkte. Ja. Så jag bara, det här är ju väldigt... Jag är helt bort. Ja, men alltså, en av 4 och det är någon av oss. Det var jävligt bra. Och ändå vill vi inte ändra. Nej. Men sen fattar jag ju hatkampanjen mot mig. Alltså jag kan ju tänka mig att Daniela aldrig förlåter det här. Men sen älskar jag att Ken ofta backar mig när jag säger dumma grejer som jag kastar mig. Ken bara, jag ändrar mig också. Du behöver inte ens ändra dig. Magnus, du får gå med. Ja, men... Alltså, jag tänkte ingenting, alltså, jag var inte ens där, kan jag säga. Nej, alltså, jag bredde mig bort, jag bara... Nej, men det är så fint att du backar mig, fast jag hörde att du vill inte kasta mig ut i början av det här. Herregud, jag hade inte tänkt på det. Du väljer en urna, slå sönder den. Undrar om de... Alltså lägg i samma i alla eller hur det funkar. Alltså tror ni det är på riktigt? Alltså, jag att det är 50-50? Ja, alltså. Nej det är det inte, för det är 5 blodshänder och 3 dueller. Va? De sa det precis, Carolina. Alltså, jaha, jag trodde det var 50-50. Nej, utan det är 5-3. Så det är 3 dueller. Ja, 5 blodshänder. Men jag tror inte, jag tror att det är bara duellerna. Jag tror inte det är ändå dueller, alltså i början. Nej, du tänker att de har bara blod i alla urnor, vilken du än väljer. Ja, och det hade man ju velat se, prata med krukmaken som har gjort. Ja, det kan ju vara så, men tråkigt om det är... Alltså, så du menar att det är bara 3 dueller? Ja, genom hela. What?
Ja, det var så fan. Men det är bra att bli upplyst i den här showen. Ja, det är bra att veta efteråt. Här var jag beredd på att de skulle ge den till mig. Är det sant? Ja, för jag kände ju ändå så här, nu var det ju jag som sa, jag ändrar mig. Så det kan man ju lugnt säga. Man måste ju fatta, det, ingen vill åka ut på en lott. Det blir nej, men... Man kanske är ilskan i händelsen. Men jag var verkligen så här, okej, nu kommer jag få den här blodshämnden. Tack för den här tiden. Tack, du kan gå ut där. Inte ens lycka till. Men surt såklart. Och jag menar, på ett sätt, det är ju surt för oss. Ja. Vi vill ju inte att Danny skulle åka. Nej, det är ju självklart. Ja. Och jag vet inte om Danny någonsin kommer förlåta mig. Men det man hade ju gärna sett att det var Mange som åkte i det här läget. Ja. Men det var ju inte vi någon... Alltså... Fattar du, trött Mange måste vara på oss nu då. Ja. Som har röstat på honom. Ja. Alltså... Men han var... Ja, exakt. Men för överlevnad... Ja, verkligen. Jo, men det är klart att han måste tycka att vi är helt goda. Men då har ju de majoritet också. Ja. Mot oss. Det är ju inget bra för oss. Nej. Hänger du med, Ken, på vad vi gjorde? Jag tror att jag fattar. Nu är jag med. Hallå, kan någon hjälpa mig att ta bort kokosnötterna här? Och man bara, vad fan, plocka bort. Det men så är ju du jätteofta. Säg grejer som borde göras och så sitter du bara. Alltså, herregud! Girls, alltså vad hände den där dagen? Du, alltså, du nailade ju allt som gick att naila här. Du, där satte du ju ribban, nu läggs det fram kort, nu kör vi. Ja, men jag tror att jag blev jättebesviken på det här rådet, hur hon betedde sig. Alltså jag tyckte på riktigt att det var skit. Och jag tyckte hon var taskig. Alltså det här var ju som min kusin beskrev definitionen. Therese är definition av en Karen. Alltså, bara såhär jobbigt. Så här, alltså hon är ju helt, alltså galet jobbig, gnällig. Och liksom, du, så här. Just nu så anklagar du mig. Vem ska jag prata med? Jag? Du får prata med vem du vill, men hon och jag. Nej, men du sa ju inte vilka andra det var. Jag är lojal. Men nu ska vi... Så hon är lojal? Alltså det här, alltså typ, vem? Jag vet inte, hon är lojal med sin själ. Hon tror hon är lojal till typ så Mange också, men Mange har sagt att jag vill se mig, Johan och Frans inför någon. Ja, hon har ju inte sagt jättemycket tillbaka lojalitet, men det återstår ju att se. Men grejen är, alltså, till det här när vi satte runt elden, det var ju väldigt infekterat. Jag var ju också först skitirriterad på Pernilla och Johan. Ja. Jag var ju såhär, men ni som var jokare, ni har ju så jävla mage att gå in och packta. Att jag tyckte det var osmart. Ja. Så det var ganska... halv deppig stämning. Redan. Alltså det var ju mycket mer rejält snack än vad som bara syns här på de här 30 sekunderna. Det var ju, men vi måste sitta i alla fall 20 minuter och battle lite fram och tillbaka. Ja, jag fann med att du också började ganska jag kommer ju att du också. Så här, exakt. Men det är så jäkla kul att Therese, alltså det här med hur hon är, att även fast hon har betett sig som det hon tycker att är dåligt, då finns det en ursäkt. Exakt. För varför just hon får bete sig så? Ja, exakt. Alltså, det är helt orimligt. Jag förstår inte den hennes logik. Mm. För hon satt ju jätteofta och bara sa typ vad som borde göras, ja, vad man skulle göra och så. Man bara, men gör det själv då. Aj, satan. Ja. Det här blir intressant att följa fortsättning på. Nu när jag börjar hetta till lite i gruppen faktiskt. Så att kommande dagar får vi se hur det utspelar sig på tävlingar och allting. Det blir bra. Det blir nog mer drag, mer drama, mer action. Det kan man faktiskt lugnt säga. Ja, och nu har det ändå satt liksom, nu har man gjort en hel vecka, man har varit på örat, allting så man kan ju säga att efter, nu känns det ju som att det liksom börjar på riktigt. Ja, nu börjar det, kände man ju när man var där. Exakt. Yes, nu börjar det på riktigt. Ja, för att nu har man ju gjort alla moment som jag hade ju aldrig sett de här örådet ens. Jag visste inte vad det var liksom och hur det fungerar och allt. Så att nu har man gjort momenten, så att nu... Som ni säger, det börjar på riktigt. Ja, så det är tilltagning, verkligen. Mm. Så att, det är faktiskt där någonstans vi kommer att avsluta dagens video. Och ifall ni har tagit er hit vill jag bara säga tack för ni som har tittat. Ni hittar resterande av ligans alla sociala medier under videon. Och glöm inte att klicka like för ännu mer reaktionsvideos. Kanske blir lite olika folk kommande reaktionsvideos eftersom vi befinner oss på lite olika ställen i landet.
Men mer videos blir det definitivt. Så glöm inte klicka prenumerera, prenumerera. Och kommentera jättegärna. Vem tycker ni om minst efter veckan som har gått? Det vill jag jättegärna höra. Så kommentera under. Så ses vi. När vi ses. Ciao.